Tjena allihopa, välkomna till en video om TF2 Team Fortress 2. Jag har spelat in lite gameplay med min kompis Rasmus. Eller Lasse. Hejsan allihop. Ja, det är i alla fall min kompis Lasse. Och han är med i Skype. Men jag kommer inte spela. Nej. Måste göra läxor. Jag hatar min mamma. I alla fall. Jag har spelat in lite gameplay med Rasmus. Och tänkte visa. Jag spelade som medic. Jag tänkte visa min utrustning för medic. Det här är min utrustning. Om ni är nybörjare så har ni de här sakerna. Om ni är nybörjare så har ni bara de här. Och det här, det alltså medic betyder att man ska heala folk. Alltså om man ser någon som har låg hälsa så kan man bara trycka, hålla in vänsterknappen för att heala någon som behöver det. Och sen när man unlockar mer saker så kan man ha den här. Jag vet inte riktigt hur den talas, men den är i alla fall bra om man får en träff på någon så får man plus 3 hälsa. Men det som du använder på mig. Ja. Men då brukar också 2 hälsa för bäraren. Så det är lite. Så man tjänar bara 1. Bara. När man skjuter och träffar. Mm. Så det är inte så där superbra. Jo, men alltså den healar, alltså man får 3 hälsa, men alltså den hälsan återgenereras långsammare. Och så har jag min UB-såg, min märkliga UB-såg då, som vid träff ger 25% extra UB-laddning, vilket är väldigt användbart. Japp, yep, där. Och jag bryr mig inte om att det är långsammare eld i hastighet, för den är mycket bättre än de vanliga. Nej, det är faktiskt sant, för om UB-laddning, det gör så sin kompis, den har liksom oövervinnligt med liv, så han kan inte dö. Mm. Om inte någon dum prio kommer och puttar av honom kartan förstås, men det är inte så ofta det händer. Nej. I alla fall, det är min medic. Jag har också en annan uppsättning här med den här uppsättningen med armborstet och amputeraren och det vanliga hälsovapnet. Det man får då är en plus en hälsa i återställning per sekund för bäraren. Så om man får eld på sig, då kan man överleva ganska bra om man är ganska låg hälsa. Så det är bra. Så om man är, så är det, man har typ ingen försvar. Man har den här som vid hån, om man trycker på G, tror jag är standardknappen, så vid hån så healas medspelarna runt omkring en lite grann, och det är väldigt användbart. Japp, det är det. De här pilarna som den här armborst skjuter, det är de healar medspelare och skadar motspelare. Man kan inte ha huvudskott med den. Och så har jag lite andra uppsättningar här. Det finns 3 olika medic guns. Hälsovapnet som man har först. Det är bäst om man spelar attack och försvar. Kitskrig är bra om man spelar försvar. Nej. Och snabbfixaren är bra om det finns en annan medic på teamet. Då kan man använda den. I alla fall, jag kommer ha uppsättning A. Jag kommer ha uppsättning A i det här gameplayet som jag redan spelat in. Så vi ses. Så fotorna kommer komma. Ja, det här kommer vara början och sen kommer fotorna efter det här. Så, tja!
Tjena allihopa, välkomna till video med Bandesprätt och... Lasse! Yay! En av mina kompisar. Så... Vi ska köra lite T2. Och jag ska vara en big, för det finns typ bara en big. Okay. Det här är ett som ni inte har sett på kanalen. Men det tycker jag har ägnat ganska mycket tid åt. Spela senaste tid. Och... Ja, verkligen. Jag vet. Det finns... Det är gratis om man har Steam. Om Steam också är gratis så är det bara att ladda ner om man har en bra dator. Som jag har. Det är verkligen bra dator. Ja. Fast jag har bättre ljudsystem och allt. Ja. Lasse har bättre ljudsystem än jag. Men det, jag bryter så det kommer ljudet. Jag är med i lag röd, Palle. Okej, nu är med i lag då. Shit. Okej, men nu joinar jag dig. Igen. Där. Wow. Yeah. You cannot catch me. Jag måste komma och höra att dra. Jag ska testa det innan. Oj. Det är klart. Oh yeah! Yeah. Yeah, vi kan push the control pointen. Ah shit, jag ramlade ner. Take them! Yeah! Yeah! The ball! Han som är längst upp på listan i... Det är Lag Lusby som spelar det. Till min kompis. You're letting you walk! What the fuck? 60 seconds. That was doctor assisted homicide! Yes! I got that! Man ska alltid heala heavies. Om ni undrar, om ni som inte har kört TF2 förut. Man ska alltid heala heavies om man är medic. Om man är spanare då ska man alltid gå på heavy och medics, för de är heavy som långsamma. Ja. Tunga alltid rista om du har typ på svenska, så tunga alltid rista heter det på svenska. Jag vet inte varför de har döpt det. Men de har döpt det i alla fall, nu spelar vi attack och försvar. Vi anfaller nu, så det är bra att vara medic. Vi har tre medics. Och typ tre snipers. Yes. Tre snipers. Woohoo! Jag såg dig, Jonas! Jag kommer på dig! Fan! Haha! Jag kom och tog dig, Valle 64-1! Jag kommer inte på dig! Det var inte du som dödade och hela sig. Nu är typ alla här. Han har liv. Woohoo! Haha! Not fun! Oj. Jag säger alltid så när det är en spion som dödar mig. Watch boy! I'm coming for you! Det här är ingen nybörjarserie precis. Det är inte fel att se om det. Kolla på någon annan video först. Innan vi spelar. Innan vi kollar på den här videon. Det här är ingen nej, jag ska spela medic här. Du kan visa utrustningen som jag har. Vilken utrustning som jag har. Stort man. Så ni kanske undrar hur länge jag har spelat hem på. Jo, sen somnade jag.
jävlar. Jag ska bara göra lite läxor här. Låt se. Ill. Fight. Moi. Ness. Dicks. Det är gris. Okej, nu är jag tillbaks. Nice. Oh. Oj, vad händer nu då? Jaha, jag kan få starta. Jag hoppas det kommer att höras bra. Ja, va. För annars blir det typ total fail. Åh, shit, jag aktiverar upp tidigt. There, I got you, motherfucker! Jag fick inte Jonas! Jag kommer och tar er. Valle. Jag kommer och tar er. Wee! Vad fan hade du bolt också? Fan! Bakifrån! Vad Alex sa. Ingen av er tittar bak! Ingen! Typ inte. Vad fan? Jag backade och så var det en heavy där. Ah, vad tusan! Haha! Han kom bakifrån, den lilla jäveln! Rätt åt dig! Snart måste jag sluta om... cirka... Oh, shit, jag vet inte hur länge jag är. Om 6 minuter måste jag sluta. Okej, men då kan vi stänga av den där videon då. Ah, ja, men jag har limited med space. Vad fan? Tjenare! Aj! There you go. Trodde du att jag var ensam hela tiden eller? Jag går aldrig ensam. Jag är jäderlig. Du var här någonstans. Jag känner liten jävel på här. Medic!
Thank you, Herr Doctor! Incoming! Vi kan fortsätta på ett väldigt bra tag. Hejdå! Bye! Det här går inte så bra. Jag skulle bara kunna se hur lång tid man spelat in till Raps, men det går inte. Kom igen, ta pointen nu då! Yeah! Och jag är längst ner på den här listan. Yeah! Efter den här rounden så kommer jag att spela, stänga av spelet. Kolla hur långt det blev. Sådär. Men Rasse, du är fortfarande... Nej, du är inte med. Rasse, vart är du någonstans? Lasse! Vänta. Okej, han svarar inte. Nej, han la på. Ah, okej. Okay. Då fortsätter vi själva. Efter den här omgången så kommer jag sluta gameplay. Jag blir manglad av en sån här sak. Ursäkta om jag inte säger så mycket på det här gameplayet. Men jag sa mer förut.
Spy Scout. Spy Scout, kill him. Let's go. Go, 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 go. Om vi gör sådär så får man ubelandning. 25%. Shit. Så. Oh shit. Shit. Den och den ska man ha. Den ska man ha framme. Just sagt. Nu ser vårt lag ut. En heavy. Inga soldater. Jag har två medics, vilket är bra. En heavy. Bara en heavy, det är inte så bra. Då behöver jag minst att två. Jag har inte hälsa. Vi kommer till Balmö. Eller kanske. Snart. Spy up there. Jag har 10 minuter på att klara det.
Men jag märker att den var gången typ på i typ 15 minuter. Men jag hoppas att det här blir ett långt och bra klipp. He will teleport too. Come on guys, push up. Go. Oh crap. Nice. Give me the sentry. Man. Push up! Igen, spelar in. Gör den här däcken. Okej, jag tror att det här får sluta inspelningen för annars blir den för dem. Så jag säger tack och hej för att jag spelade och tittade på min display. Och jag kommer komma till fler avsnitt. Så ni bara vet. Men tack för mig och hej då!